Hej och välkomna till detta spännande seminarium om elektromobilitet. Detta fina ord på frammarsch hänger vi med. Jag kan berätta att jag körde min elbil från Stockholm eller från Malmö till Stockholm häromdagen. Gick åt helvete. Så jag är så i desperat behov av detta seminarium och att ni också ska lösa problemen nu. Så jag kan fortsätta köra min bil utan problem. För att sätta ramarna för vad det här ämnet innehåller och varför det är så viktigt så vill jag inleda med att be Mats Alakulla, professor i industriell elektroteknik och automation från LTH Lunds universitet, komma upp med Olof Samuelsson, professor och koordinator för LTHs profilområde energiomställning, även du från LTH. Välkomna upp och sätt ramarna. Så går jag ner så länge. Och håll det kort. Håll det kort, ja. Tack för den påminnelsen. Jag heter Mats Alakulla, som du presenterade. Jag vill påminna om att vi bygger vårt välstånd på att vi har utvecklat transporter som vi använt oss mycket av de senaste 100 åren för att skapa det välstånd vi alla njuter så mycket av. Och de senaste 50 åren av dem så har vi förbrukat väldigt mycket fossila bränslen, skitat ner vår atmosfär och insett att det här är ett problem. Och av den anledningen så har vi bestämt oss för att vi får sluta använda bilar som släpper ut CO2. Och om det här funkar nu så kan man säga att vi har bestämt att 2035 så ska vi ha nollutsläpp från alla de nya sålda bilarna. Och det här är en tidsskala från 2010 till 2050. Vi är där nu och det här är förändringen som måste ske i procent av vår fordonspark. De röda prickarna här nere, det är det vi har åstadkommit hittills, men vi ska alltså göra den här förändringen. Och den ska göras på ganska kort tid. Bilar håller i snitt 15 år, så det betyder att om vi ändrar totala antalet bilar av det ena och andra slaget så är det alla elbilar 2050. Det är en stor förändring. Vi människor lever i takt. Vi sover på nätterna, arbetar och vaknar på dagarna. Vi jobbar på vardagar och är lediga på helger. Och vi har semester ungefär samtidigt, firar jul och nyår och midsommar, allt sånt där tillsammans ungefär samtidigt. Så vi går i takt och därför behöver vi ladda i takt också när vi åker på långa resor. Laddinfrastruktur kommer i princip i två former. En där vi laddar i lugn och ro hemma eller var vi nu står över natten. Och en där vi laddar längs de långa, snabba resorna, långa resorna. Och då har norrmännen och våra många andra har lärt sig av erfarenhet under ett antal år att vi behöver ha en täthet av sådana här snabbladdstationer som är ungefär 1-100, alltså en snabbladdstation per 100 elfordon. Och det innebär att den här kurvorna, jag visade nyss av hur fort vi måste byta ut bilparken, gör att vi måste också bygga ut en laddningsinfrastruktur. Och det kan se ut så här, det där bilden till höger, det är Teslas största laddplats i Sverige idag, ligger i Mantorp, där är 40 platser på den. Det här är en siffra som jag tycker är lite jobbig att titta på. Och den säger att från nu, vi är här någonstans, så måste vi bygga det här antalet snabbladdare som vi bygger per vecka i en tid av ungefär 20 år är det tvärs över här. Och beroende på om vi har 1-100, alltså en snabbladdare per 100 bilar eller kanske en per 200 som man kan tänka sig att utvecklas emot, så ser det ut som det blåa eller röda fältet här. Det betyder att vi bygger någonstans mellan 20, 40, 60, kanske upp till 70 snabbladdare i veckan. Det är en ganska hög takt. För mig så får jag lite stressad av det. Och vad betyder det här då? Jag är elbilsägare. Jag är väldigt nöjd med att köra elbil. Jag ser det att alla ska få köra elbil. För att det här ska funka framöver så måste vi klara av att hålla den här takten som det ser ut att behövas. Det ställer väldigt stora krav på att vi får tillgång till elenergi. Det ska Olof prata om alldeles strax. Att det finns mark att bygga det så här på. Det stora ytor, varenda laddplats i storleksordningen en fotbollsplan. Och det ska vara 500 sådana. En var tredje mil. Tänk dig, en var tredje mil på hela vårt riks- och Europavägnät. En var tredje mil. Och det var en av dem är 2,5 gånger så stor som Teslas största idag. Och vi ska bygga i den takten jag sa förut. Och det måste till service. Medan vi är där och laddar så vill vi köpa varmkorv och glass och kanske gå på toaletten och sådana här grejer. Och det ska också finnas en affärsmodell som gör det här möjligt. En sak jag har lärt mig genom livet är att inte vara initialt negativ till nya idéer som kommer min väg. Och för långt över ett decennium sedan så kom idén om elvägar min väg.
Och jag började gräva i det och har sedan jobbat jättemycket med det. Och det var en sån ny idé som jag först slog från mig fullständigt. Men sen har jag insett att den har väldigt stora, illustrerad här, har väldigt stora fördelar när man ser det i det här perspektivet. Den kräver i princip ingen landyta. Det är samma nätanslutningsutmaning. Men det behövs ingen landyta för vi bygger den på vägarna som redan finns. Och vi behöver inte stanna och ladda sådana här korvarna och glassen. Och toaletterna behövs inte för det ändamålet i varje fall. Sen har det dessutom kommit till på senare tid batteribytesystem. Där vi helt enkelt istället för att stanna och ladda kanske i 20 minuter och en halvtimme. På 5 minuter byter batteri och sen kör vi vidare. Min poäng är att det är väldigt viktigt att vara öppen för det här. Att det finns alternativa lösningar. Vi kan inte stänga. Jag lyssnade på generaldirektören för Vinnova nu på morgonen. Och hon sa att det här är en hård deadline. Det är naturen förhandlar man inte med. Den bara ger oss de konsekvenser vi får leva med om vi inte håller takten. Och vi har inte råd att göra fel. Det innebär att vi har inte råd att skjuta något alternativ åt sidan och säga att nej, vi gör inte så, det verkar knasigt. Utan vi måste våga och satsa. Och det innefattar både snabbladdning, elvägar och det här. Vi ska vara öppna för allt. Okay. Då är det min tur att prata. Olof Samuelsson heter jag, som sagt, professor i elnät kan vi säga. Elnätskapacitet är mitt favoritämne. Så det känns som att det är mig som Mats lägger den här utmaningen i knät på lite grann. Men jag är ju inte ensam, tack och lov. Bland annat så har vi det här profilområdet som jag presenterades med. Och det är ungefär ett kompetenscentrum fast i Lunds tekniska högskola då, och det matchar de här nationella kompetenscentren i elektromobilitet till exempel som finns. Så ungefär så kan man beskriva det. Och det jag tänker på i första hand här är, vem ska göra allt det här jobbet? Det är ju himla mycket jobb och det är ju arbetstillfällen, så det är ju bra. Men det här med omställning, det är ju svårt att ta tid. Och svårt att ta tid, då tänker man, aha, utbildning, det är svårt att ta tid. Så därför så har vi kastat oss över det här från vår sida då på LTH och ska försöka göra vad vi kan. Men grejen är att det är inte bara civilingenjörer som ska in här. Det är kanske mest montörer. Så installationsföretagen som också finns här i Almedalen, de pratar mycket om detta och yrkesutbildningar och sådär. Men för att prata själva tekniken då, klarar elnätsbranschen och elnäten detta? Ja, men jag vill vara optimist. Och just den här början på en kurva som Mats visade med lite prickar där, den påminner mig om liknande kurvor som vi har för vindkraft, exponentiella, solel, exponentiella, där har vi kommit längre. Och tittar man tillbaka på dem så tänker man, herregud, hur gick detta? Men det har gått. Och nu står vi i början på en sån där, och då tänker jag, det går nog. Lite löst argumenterat då. Men jag tänker att man är van att jobba med det. Och sen tänker jag en annan sak som just i vindkraftssammanhanget så har Energimyndigheten för många år sedan satt upp ett planeringsmål. Långt i fjärran tyckte man inledningsvis det ska vara jättemycket vindkraft. Det ska vi ha. Ja, men det har vi aldrig haft förr. Ja, men vi ska ha det. Och så har man någonting att förhålla sig till. Och det här kan väl liksom bli den här planeringsmålet för elbilsladdning då, som kanske ska spridas till alla, tänker jag. Men så ska man ju klart för sig att de här elnätsbolagen, de har ju mycket att göra. De ska ju både få in jättemycket solel, jättemycket vindkraft och jättemycket elektromobilitet och nya industrier som ska elektrifieras och sådär. Så att det är inte bara det att vi tar en industri som är van att köra business as usual. Alltså det är väl ett konstaterande kan vi säga. Och nu ska de liksom leda omställningen här. Så att där måste det in jättemycket nytänk och jättemycket personal, och det tänker vi ju försöka hjälpa till med. Men vi tänker också att vi kan stoppa in lite tekniska lösningar i detta. Och det är ju många som undrar, ja men nätbolag, liksom elnätskapacitet, varför är det så svårt att få reda på hur mycket det finns? Man bara frågar och så säger man, det vet vi inte, det måste vi kolla. Ja. Och så blir varje sak en egen utredning. Då jobbar vi med automatik som gör att istället för att
tro att man antagligen har tillräckligt mycket för att man alltid har överdimensionerat. För det har vi kommit jättelångt med. Det är liksom framtidssäkring på riktigt som har hållit i 100 år. Men det här marginalen som finns, den vet man inte riktigt någonting om. Men tänk ifall man hade automatik som fanns på plats och gjorde att man kunde köra ända upp till gränsen och sen helt säker att man håller sig där. Då skulle tekniska risken bli ganska liten. Och så blir det en ekonomisk risk istället. Och ur mitt perspektiv så är det mycket bättre. Men vad vet jag, för jag är inte ekonom då. Men jag tänker att det här kunde lugna nätbolagen lite grann och få dem att tänka på andra saker. Och inledningsvis så trodde jag att det här var någonting som man skulle ha istället för att bygga ut. Men eftersom det nu är brått och brått om bråttom så tänker jag, ja, men det här måste vi ha medan vi bygger ut. För att bygga ut, även om vi gör allt vi kan och alla hjälper till, så det tar tid. Det tar många, många år. Och det här kunde hjälpa till under tiden, medan det kommer på plats. Sen kanske man har det kvar också. Men att det ska vara både och, liksom, det är vad jag har kommit fram till. Det var vår inledning. Tack så mycket. Jag tänker du... Det var liksom ett sign att... ska bara se om jag har den här. Ja, men tack så mycket, och jag ska välkomna upp resten av panelen. Vi har David Bjurhall, chef för regulatoriska frågor på Ellevio. Vi har Ulrika Heie, riksdagsledamot för Centern och ordförande i trafikutskottet i Sveriges riksdag. Och vi har Anders Östlund, vd för Öresundskraft. Tror vi väntar på en panelist till som kommer incyklandes alldeles strax. Visst är han inte här? Nej. Roligt, jag måste bara säga, det var ändå lite roligt, Mats, när du visade den första bilden och också man känner lite så här, okej, vi har lite att göra, och att du också är lite glad. Det känns lite så här, vi har utmaningar och det är roligt, för då har vi någonting att göra. Men det är ändå bra att vi kan känna oss sysselsatta. Men jag och också skönt att höra, Olof, att du är ändå optimist. Alltså, vi har haft utmaningar förr i tiden. Det ska vi lösa. Då är ni här och ska lösa dem. David från Ellevio, berätta lite, hur ser du... Om du kan kommentera lite de här ur ditt expertisområde, regulatoriska. Hur löser vi dem och vilka erfarenheter tar ni med inför Ellevio? Ja, men våra erfarenheter är nog att de regulatoriska, jag tror vi har det mesta på plats kring regleringen. Det är inte det som begränsar oss, i alla fall inte i det här området. Jag tror man ska tydliggöra lite grann hur mycket kan vi bygga som ska stå outnyttjat. För att när vi har byggt något så tar det ju 50-60 år innan vi ska vara där och bygga igen. Och när vi såg de här kurvorna så förstår vi att vi måste bygga ganska mycket. Det ska vara lite tomrum de första åren, bara så att vi är överens att vi inte överdimensionerar oss vidare. Men jag tänkte apropå lösningar, det vi på Ellevio har lärt oss, det är att vi var en stor bromskloss. För vi jobbade med anslutningar av laddinfrastruktur precis som allt annat. Det vill säga, någon kom till oss. Vi sa, okej, då får vi börja gräva i Stockholms innerstad. Det är otroligt dyrt att gräva i Stockholms innerstad. Så att vi förstörde inte rent tekniskt för våra kunder, men deras business case gick åt fanders. Så vad vi gjorde var att vi började prata med Stockholms stad att nu ska vi hålla på att gräva upp gatorna här när vi ska byta ut kablarna. Så passa på att göra de gatorna till laddinfrastruktur, för att då är merkostnaden väldigt lite för att ansluta laddinfrastrukturen. Och det har fått ner kostnaderna, och det har fått oss, vi är väl inte riktigt där vi vill utifrån de här kurvorna, men nu börjar det hända saker i alla fall. Tack, och vi återkommer till dig. Anders, lite bara komma in lite. Ni har ju jobbat liksom historiskt med lite spännande lösningar, en elfärja över till mellan Helsingborg och Helsingör. Framåt så är det mer fokus på laddning av tung transport, än liksom en nyckel här, det vi pratar om. Hur gör ni med det och annat för att skala upp och tänka liksom nytt kring spännande lösningar? Ja, men jag tror man måste backa tillbaka till vårt uppdrag egentligen. Vi ägs av helsingborgarna, och helsingborgarna har satt upp en jädrigt tuff agenda. Det är att vi ska vara netto nollutsläppare 2030. Och 39% av de utsläppen som faller i det geografiska området Helsingborg kommer från transportsektorn. Och då är vi jobbar med biogas, vi jobbar med flytande gas. Och 2016 gick vi in på elbilar och elbilsladdning.
Och vi är ju grundarna till det som idag heter Mer Sverige, som kanske var en del i ditt problem, eller kanske en del i lösningen. Vad vet jag? Många, över 3000 laddpunkter i publika runt om i Sverige idag, och investera kraftfullt då i det. Och det som återstår då för våran sätt, för våran del att ta ett initiativ är, förutom färgerna som vi redan har löst, det är ju tunga transporter. I Helsingborg går det förbi 10 000 tunga transporter varje dag. Och då räknar vi inte ens de som kanske är de mest troliga att elektrifiera. Det är ju de som går inom staden då. Och ska man lyckas med det så måste man bygga smart laddning. Tunga transporter kräver ju ännu mycket mer effekt. Men den måste också vara tillgänglig exakt när lastbilarna behöver ha det. Sådär. Så det blir en liten annan typ av laddlösning. Stor kapacitet, stora ytor och väldigt precis laddschema. Just det, nej, vi behöver det. Ja. Men är det också att tänka lite, Mats, du var inne på, börjat närma er liksom de här elvägarna och att man liksom kan ladda på andra sätt än de här stora? Ja, jag tror precis som Mats. Jag tror man måste ha många blommor på den här ängen faktiskt. Och de är olika långt gångna sådär. Men man kan inte vänta på den bästa lösningen. Nej. Man måste testa, köra. Och det är vårt uppdrag, det är att driva omställningen. Mm. Sådär. Så därför har vi investerat i den första stora laddstationen för lastbilar. Den är up and running nu, och nu håller vi på med två andra projekt som är under genomförande fas. Och sen förbereder vi oss för att gå in med en rejäl klimatansökan nu i nästa utlösning. Och vi har bildat ett bolag som heter Gito, som äger tillsammans med Jönköping Energi och Mälarenergi, som ska bygga ett nationellt kontext. Vi kommer återkomma på det, för det låter ju också på er att, ja, men här är ju två exempel som är väldigt bra, och det är ju bara att göra nu, och så skalar vi upp det lite snabbare. Vi återkommer till varför vi inte gör det snabbt tillräckligt. Men Ulrika, jag vill bjuda in dig i samtalet. Du är mitt i det där man skiljer också hela, eller säger så här, ja, men det är politikerna som måste bestämma. Vad behövs för att ni ska kunna bestämma och att det ska gå snabbare? Är det högt uppe på agendan i den här frågan? Det är det absolut. Alltså det är uppe på agendan. Sen är vi ju strukturerade på ett lite speciellt sätt i utskott och departement. Och egentligen är det här frågor som ligger på en annan horisontell linje egentligen. Så där krävs det ju liksom en samverkan, att man tittar på systemet. Och ändå håller det öppet så att det finns flera olika vägar framåt. Det här är en ganska spännande utmaning. Mm. I trafikutskottet så tittar vi just nu, vi har en forskningsgrupp inom utskottet som tittar på just djupdyker i elektrifieringsdelarna kopplade till transportsektorn. Och det är klart att där kommer ett antal av de här olika perspektiven fram. Sen tänker jag att det är viktigt i det här också som politiker, så att, alltså, dels främja utvecklingen, men också skapa en förståelse för det utvecklingsarbete som vi behöver göra också gentemot att vi som politiker har kontakt med våra väljare, och att också kunna föra den diskussionen. Så det är på så många olika plan. Och vad vill jag säga med det då? Jo, men man ska vara positiv och man ska tänka, och det finns ju en väldigt kraft i allt det här arbetet. Men jag tänker att man behöver samla det mer än vad som är gjort. Vi hade en debatt bara här om veckan i trafikutskottet, och en motionsdebatt. Alltså, vilka typer av strategier behöver ändå också då liksom politiken ta fram för det, och kanske också peka på att regeringen behöver ta ledningen i en del av de här frågorna. Och då handlar det ju om hur både digitalisering och elektrifiering liksom går lite sida vid sida. Liksom, ja, men det är mycket som behöver göras samtidigt, och att skapa förståelse för det på många sätt, det tänker jag är otroligt viktigt. Och för du är inne på någonting som jag tror är väldigt viktigt. Alltså det ser du naturligtvis förståelsen, och där kommer ju er forskning, alltså det som ni liksom, vi kommer från akademin, vi kanske lever just nu i en tid där vi liksom, just vetenskap och forskning kanske inte alltid liksom används. Och jag tänker att det är, ja, men nyttja det. Men också det här på tvärsen. Därför att vi pratade, Mats, när vi pratade lite om det här med elvägarna. Att vem är det som betalar? Och så helt plötsligt så hamnar det mellan. Nej, men det är inte mitt problem. Jag skiter väl om det är en elväg uppe i Haparanda. Jag bor i Malmö. Hur kommer vi åt det med er hjälp? Och jag förstår att om vi ska möta det 2035 så krävs det ganska många med i era beslut. Det kan inte bara vara trafikutskottet. Vad behöver du från akademin för att få upp denna på flers utskottsagenda? Alltså, när vi hade en forskningsdag nu så handlade det också om att många utskott tillsammans såg behovet av någon form av systemanalys. Och det här är väl ett tydligt exempel på där man skulle behöva lyfta det på det sättet. Så att
där tänker jag att den här frågan ligger ju i näringsutskottet, den ligger i skatteutskottet, den ligger i finansutskottet, den ligger i trafikutskottet, den ligger i utbildningsutskottet. Alltså, så att det krävs ju det samspelet där. Och där tänker jag att det är viktigt att göra det. Nu har Sverige haft en regering som varit upptagen av att vara ordförandeland i EU under ett halvår. Men nu tänker jag att nu kanske det också kommer frigöras en del utrymme för att faktiskt också ta tag i det här. Och jag tänker att forskningen är jätteviktig, så, men den kommer kanske inte ge svar på alla politiska frågor, men den bildar ett viktigt underlag, ja, för det kommer ju målkonflikter av olika slag. Ja. Och då måste vi politiskt klara av att liksom de målkonflikterna måste vi hjälpas åt att lösa tillsammans, men politiken måste ta en viss form av ledartröja. Absolut. I det där. Yes. Ja, men det är ju det här som gör det här så jävla spännande och värt att hoppa ur sängen varje morgon. För det är en sån dramatisk omställning i så många olika dimensioner, och tidsperspektivet är hisnande. Alltså, ska man lyckas med det vi måste lyckas med, så har vi ju liksom 7-8 år på oss kanske göra stora omställningar. Och jag tror att det måste hända massor med saker här och nu. En del av dem kommer bli fel i långa loppet. Många av dem kommer bli ganska rätt. Samtidigt som vi liksom fokusera på liksom att hitta lösningar här och nu och få dem på plats, så måste vi jobba med forskning och utveckling på längre sikt. Både analysera det vi faktiskt gör här och nu, men också bara titta på nästa steg i den här utvecklingen. Och det måste gå otroligt mycket fortare i båda de två dimensionerna. Det tycker jag är en jättestor utmaning. Ibland så kan jag liksom känna så att ena dagen så pratar vi om att solelsinstallationerna i Helsingborg dimensionerar hur elnätet används idag. Så kommer den här utvecklingen på det med alla elbilar, så då blir det något annat som liksom måste hanteras i där, och det händer på nästan veckobasis idag, och det är ju grunden bra, men hur klarar vi liksom av att hantera den kompetensen som måste ha för att reda ut hur det här ska hänga ihop i slutet? Och komplexitet. Det är svårt. Jag tänker bryta in här lite, för vi har fått ett komplement här av Roland Elander, affärsutvecklingschef och ansvarig för mobilitet på Sustainable Innovation. Och du får bara slängas in och hoppas att inte någon redan sagt det du tänker säga, men jag tänker höra med dig lite här att utbyggnad, laddinfrastruktur, många tankar är i huvudet samtidigt som du är inne på. Vilka hinder ser du behöver undanröjas för att vi måste gå väldigt mycket snabbare och ha väldigt mycket tankar i huvudet samtidigt? Mm. Eller så lösning? Så Eller så säger jag tvärtom mot Rauno, då blir det intressant. Just det. Nej, men vi sitter ju på Sustainable Innovation och jobbar med en hel del forsknings- och utvecklingsprojekt. Och som ni vet så har ju Sverige under de senaste åren faktiskt tappat en del i innovationskraft. Vi har inte längre världsmästartröjan i antalet patent per capita och så vidare. Och vi tappar en del, men det jag tycker framförallt vi tappar, det är i dådkraft och exekveringsförmåga. Så att vi är väldigt skickliga i att samverka. Vi är väldigt skickliga att komma fram till piloter, demonstrationer, bygga småskaligt, verifiera och verifiera och verifiera, och gärna teknik och sådana saker. Vi behöver vara mycket mer kraftfulla i att se varandra i ögonen och säga att jag investerar, det gör den här organisationen. Den här organisationen köper, vi behöver köra en väldigt massa grejer. Vi kan bygga en elväg den här sträckan, inte en pilot, utan någonting som är permanent. Och vi måste hitta de korrekta affärsmodellerna för det här och ha långsiktiga politiska spelregler över mandatperioden naturligtvis. För att det här är saker som avskrivs på väldigt många år, decennier. Så att det är komplext. Men lite mer systemperspektiv, ja, som jag tror vi var inne på lite innan. Vi har nu blivit världsmästare och uppfinna den nya dödens dal efter pilot. Och det är helt onödigt, för vi lyckades överbrygga den första. Det är inte så roligt. Och kommentarer på detta, för det här är ju, det ligger någonting i det, David. Ja, nej, men jag kan bara instämma att jag tror att det är otroligt viktigt att vi får långsiktiga spelregler, och just vi måste också våga satsa och kanske förlora. Om det är nu vanliga laddinfrastrukturer som vi satsar på nu, men så blir det elvägar eller så blir det en annan typ av teknologi. Hur säkerställer vi att de här investerarna känner sig tillräckligt trygga för att kunna göra de här investeringarna? Hur reducerar vi risk? Och där tror jag att ni politiker kommer in, och att vi tillsammans måste hitta modeller för det. Mycket kring tillåtande och tydlighet. Yes. Ja. De här graferna som vi tittade på innan, de visar att det är bråttom. Vi har väldigt få år på oss att göra väldigt mycket. Om vi väljer att säga att jo, men det här med elvägar verkar konstigt, vi bygger snabbladdning och så kör vi i 5 år, och så efter 5 år upptäcker vi att vi är redan ute här, det kommer inte att funka, vi hinner inte,
det blir för stort, det är för få som är intresserade av att ta de kommersiella åtagandena, då är det för sent att backa. Då har vi redan spilt den tiden. Så vad vi måste göra, tycker jag, det är att börja med allt nu. Och det visar sig efter några år om det är något som är starkare än något annat. Och då har vi inte tappat någon tid alls. Det här med att ha många, jag tror du sa det själv, Jasmin, att ha många tankar i huvudet samtidigt. Det tror jag är väldigt viktigt. Och att inte bara ha dem i huvudet. För de måste utan att göra verkstad. Jag håller helt med Roland där, att få det att hända. Och inte utreda och vänta, utan vi måste starta nu. Men det är ju där problemen dyker upp. För det är ju som du säger, det är inte en tanke i huvudet. Det är att få ut tankar i verkligheten. Och då blir ju pengar vishu. Och det finns ganska få företag som drivs av idealistiska skäl. Faktiskt så. Utan det måste finnas tydliga ekonomiska instrument för att göra de här satsningarna. Och en är ju att möjliggöra de här första anläggningarna. Det är ingen som tjänar pengar på att bygga den första snabbladdningen för tunga lastbilar. Men det finns ju också många som till exempel Volvo och Skara som inser att det här är ju framtiden. Där måste vi satsa med. Nu har jag Ulrika här först som viftade. Jag ska försöka hålla. Det finns så många tankar som man får eftersom det. Men det handlar också om att man ska, alltså, att bygga mycket av bråttom, och så ska det vara robust, och så har vi det försvarspolitiska läget, och vi vet att det är bråttom av väldigt många olika anledningar, och det är klimatet, så att där tänker jag att det blir så viktigt att de mötesplatserna etableras än mer, att man får mer saker gjort, men också att vi faktiskt också pratar om på vilket sätt berörs vi som enskilda människor, och då blir det ofta våra beteenden som vi behöver fundera över, hur vi möter den teknikutmaning som vi ser. Din laddning av elbilen, jag har valt en annan lösning, jag har både el och ett annat bränsle, och då känner jag att då har jag båda möjligheterna. Så. Men det beteendet, så tror jag det kommer ju upp återkommande när vi pratar klimat överhuvudtaget, eller det, att vi måste ha fler beteendevetare med i samtalen, på tal om att på tvärs tänka. Nu var det du, och sen är det Mats. Ja, men jag bara vill gå tillbaka till investeringsviljan. För vi har sett en väldigt kraftfull investeringsvilja. Vi pratar om tiotals miljarder. Det gick bra när vi ska bygga batterifabrik. Det går bra när vi ska satsa på koldioxidfritt stål. Och det går även bra till stora delar när vi ska satsa på vätgas, vilket är väldigt riskabla investeringar. Så att elvägar känns ju inte som en helt apart applikation sett i den kontexten. Utan det borde gå lika bra att resa motsvarande kapital för elvägar, givet att man har spelregler som är långsiktiga. Men då är det ju tydliga spelregler att det är långsiktigt. Regeringen lät göra en elvägsutredning för ett par år sedan. Jag var med i den utredningsgruppen. Och det man kommer fram till, och som egentligen är väldigt självklart, det är att det här är en investering som måste göras på förhand och betalas i efterhand. Man får köra den ett antal år med röda siffror. Och det är det ingen privat aktör som ställer upp på, utan det måste gå via gemensamma medel, statliga medel på något form. Och där är ju, alltså, tillbaka till att den här komplexa frågan är att det är någonting som är värt någonting längre fram. Och vem tar då risken idag? Men om vi inte gör det idag, då kommer vi inte heller casha hem det där, oavsett vad det är. Och då är vi ju tillbaka till politiken. Hur kan man liksom säkra upp att det tas ett sånt beslut? Och då är vi tillbaka till att det måste göras jävligt snabbt. Ja. Ulrika, har du svaret? Jag önskar att jag skulle företräda regeringen. Ja. Man tillhörde regeringsparti. Men jag tror att det är otroligt viktigt att det både leds, men att det också sker i bred överenskommelse. Mm. För vi har inte råd att ha olika besked på energisystem eller på elfråga, liksom alla de här delarna i fyraårsperioder, och där ett helt år som går åt till valrörelse där man ska liksom vinna över den andra. Så att de här frågorna tror jag behöver på ett helt annat sätt behandlas i en vi har en försvarsberedning. Det kanske behövs någon form av beredningsarbete så att vi låter den här frågan, för det måste gå fort, och samtidigt så måste vi liksom hela tiden bygga kunskap i det, och då tror jag att man måste försöka liksom ha det väldigt brett. Ja. Och det hoppas jag att regeringen kommer ta sådana initiativ. Det hoppas vi också. Ja, och det är ju där problemet dyker upp. Mm. Alltså, och göra någon form av generalplan hur det svenska energianvändningen och hela energisystemet ska se ut på ett antal års sikt, det kommer aldrig hända. Det går inte. Och det tar alldeles för lång tid. Och det händer så mycket bra saker redan i idag. Mm. Så det politiken måste hjälpa till med, det är ju snarare att se till att man
skapa förutsättningar för att positiva initiativ faktiskt genomförs. Mm. Mm. Och sen kommer några av dem bli en återvändsgränd och då får vi liksom backa och ta en ny väg då. Mm. Så jag tror inte att vi ska tro att vi kan använda det gamla nästan planekonomiska synsättet på energisystemet. Det går inte, det tar för lång tid och det kommer inte gå av andra skäl också. Utan vi måste släppa loss kraften på ett annat sätt, stimulera det vi vill ska hända och kanske motverka något annat. Jag tycker det finns ett intressant beslut som ändå EU tog och då är det att förbjuda fossildrivna bränslelinjer från 2035 eller vad det är, 2040 kanske. Och visst det varit lite tjafs i tysk bilindustri, men ganska lite trots allt. Och när man frågar de här bilmänniskorna så säger de, ja men för oss är det ganska bra, nu vet vi vad som gäller. Nu kan vi satsa på några drivlinjer, inte hålla liv i massor med olika saker. Det blir mer kostnadseffektivt. Så. Och det är kanske sådana typer av beslut som politiken måste fattas. Men kanske lite mer i krigsliknande beslutsprocesser. Ja, men vi förbjuder det här. Ja. För det är då det händer på riktigt. Men där är ju clear is kind, brukar vi prata om. Ja. Var tydlig, tydlighet liksom, vad som gäller. Mats. Om de här siffrorna som vi tittade på innan stämmer, vi ska bygga åtminstone en sån här Tesla Supercharger Station med 40 platser, eller två såna i veckan i 20 år. Så kommer han till Ellevio och säger att vi nu, denna veckan så ska vi ha den där, nästa vecka ska vi ha den där och sen ska vi ha den där borta. Mm. Och hur svarar ni då? Hur gör ni? Ja, nej men det beror ju på hur situationen för kapacitet ser ut just där. Jag vill ju påminna, vi pratar ju väldigt mycket om kapacitetsbristen, men det finns ju väldigt, vi har kapacitetsbrist, men vi har väldigt många ställen där vi också har kapacitet. Det svarar inte på din fråga, utan jag antar att det utgick ifrån liksom att vi har någon form av begränsning. Jag menar, en sak är ju att börja med det vi kan, och sen måste vi ha en plan för hur vi förstärker nätet på lång sikt, på kortare sikt kanske man måste hitta lösningar kring flex på ett eller annat vis. Hur klarar man av att styra ner och så vidare? För det där jag sa, det är ju inte en nästa vecka och veckan därpå och sen en vecka till, utan det är ju alla veckor i 20 år. Mm. Mm. Det är mycket. Det måste finnas ett sätt och det är som att beställa en pizza. Ja, alltså nej, men jag kanske måste finnas ett började uttaligt. Med att säga liksom att pizza-liknelse. Men okay. Vi måste ju kunna dimensionera för slutet på grafen och inte för tre veckor. Ja. Just det. Och där behöver en större överenskommelse. Många parter måste in i det här samtalet. Nu, Olof, vet jag. Ja, jag tänkte säga att där händer det ju saker som sådana här villkorade avtal som är att i väntan på att det ska bli full kapacitet så får man ansluta för mycket, men man får inte full kapacitet på en gång. Så det är väl en sån här jättebra sak som gör att saker och ting går lite fortare och att man både, det är typiskt vindkraft, man både bygger vindkraftverket och förstärker nätet liksom parallellt istället för att en sak först och sen det andra och sen har vi alltihopa 100%, utan sån parallellitet är ju alltid bra när det gäller att skära ner tid och sådär. Så det tänker jag kommer väldigt mycket och att det här med flexibilitet kommer att bli jätteviktigt så att man får inte allting, det får man vara inställd på. Anders? Ja, men den här nödvändiga omställningen innebär ju målkonflikter och det är det vi är så dåliga på att hantera. Så att säga. Det kommer behövas mer vindkraft, det kommer behövas mer elnät, de måste byggas för det här rent fysiskt så måste det göras installationer. För att lösa ut det. Och då uppstår det målkonflikter. Så är det något som behöver hanteras just nu så är det med målkonflikterna. Ja, ja. Redan nu. Och tar man tung laddning. Det stora problemet är inte kapacitet. Det är ytor att bygga de här. Lastbilsuppställningsplatser där man kan ladda är jättestora. En fotbollsplan räcker inte långt. Och så går man till exempel till Helsingborgs kommun och säger vi ska bygga 5 sådana här publika laddplatser nu. Mm. Ja, vi sitter fortfarande och letar efter den marken. Mm. Så det är många sådana målkonflikter som man liksom måste börja hantera. Och där nu ska vi inte gå in i liksom detaljer kring det, men målkonflikter, det ser vi ju hela tiden. Alltså, vi ska inte ens prata under pandemin, då hade vi en fråga vi kunde fokusera på. Helt plötsligt var allt annat liksom, borta från agendan. Och vi ser det hela tiden. Och här måste vi ju hitta ett beteende som gör att vi måste förstå att vi måste göra samtidigt. Ja. Och där undrar jag bara, men hur får vi den förändringen? Är det någon som vill angripa den lilla frågan? Har ni svaret på den så kan vi lösa väldigt mycket nämligen runt om i världen. Jag tittar lite på dig då. Du tittar på mig. Ja, du visste också innan, så tänkte jag att du har svaren. Nej, men jag tror att det ser väldigt
olika ut på olika, i ja, olika målkonflikter. Men jag tänker om det du tar upp, avbrytbara tariffer. Ja, men vi har inte en laddplats i Stockholm för tillfället som vi inte ansluter med liksom kravet att vi ska kunna styra ner. Om det är riktigt kallt den där tioårsvintern, ja, men då klarar inte vi det, liksom den här laddplatsen. Men alla andra dagar på året så kommer det att funka alldeles utmärkt. Och liksom, sen så ska ju vi komma i kapp och förbi, och då kanske vi inte behöver de där avbrytbara tarifferna längre. Så att jag sett över tid får man kompromissa också. Men där tycker jag också, där måste vi få en förståelse från liksom vi som enskilda individer, att det är okej att det går ner ibland. Alltså det vet vi ju bara i vintras när det, tänk vad någon stänger av, och man bara, åh no, och så åker vi lite söderut och händer det stup i kvarten. Det är inte ett jätte Men det tror jag är ett av politikens viktigaste uppdrag. Det är att tydliggöra målkonflikterna och de olika valsituationerna vi har. Och att det är okej med vissa, men det händer någonting, men vi kan ändå. Precis, och tyvärr måste man göra de kompromisserna. Men där är ju tydlighet, vi måste våga berätta det. Och inte, nej men det kommer nog lösa sig, eller så är det katastrof, utan vi är tydliga. Jag tänker att jag ska bara lämna ut ordet här till publiken. Är det någon som har en fråga? Yes, har vi direkt en fråga. Om vi har en mick här, ska vi se. Där i mitten. Nu kommer jag. Nej, det behövs in i kameran, höll jag på att säga. Kanske inte in i kameran, men ni fattar. Jag heter Per Kågesson, professor i miljö- och energisystemanalys med examen från Lund. Ni uppehåller er egentligen vid två av fem faktorer som man kan använda sig av för att skapa räckvidd för personbilar med el. Det ni inte tar upp, det är ju det som bilindustrin satsar på, en ständigt större batteripaket. Det ni heller inte har tagit upp, det är ju det som bilindustrin aldrig nästan vill ta fasta på, nämligen att använda modern teknik för att få ner elåtgången per kilometer. Det går ju att reducera med 30-40% om man bara anstränger sig. Och då får man ju med en given batteristorlek betydligt större räckvidd. Och då faller den här formeln som du inledde med, Mats, den kommer ju inte att vara 1-100 längre. Om man ökar andelen till större batterier, menar du? Ja, eller till snålare bilar som kör längre sträckor på samma batterikapacitet. Jag tror att de här måste vara med i kalkylen. Just nu måste vi investera i snabbladdning, men det kanske inte är så att vi måste investera lika mycket om 5 eller 10 år, utan att den kapacitet som tillkommer på relativt kort sikt kommer att ha mycket större långvarig betydelse, därför att behovet kommer att minska relativt trafikarbetet om vi utnyttjar de andra möjligheterna. Så jag vill gärna bredda så att ni inte bara blir snabbare. Men större batterier kan väl också innebära, vi hade ett ren luftseminarium innan, att tyngre bilar blir inte heller bättre för partiklar som åker upp. Alltså vi har ju redan, kan man säga, för stora batterier. Vi åker omkring med bilar som kommer en 50-60 mil när vi pendlar 5-6 mil till jobbet de flesta dagarna. Och vi kan öka det, så vi åker omkring med bilar som kommer 100-150 mil av batterier, och vi pendlar fortfarande 5-6 mil till och från jobbet. Jag håller helt med. Större batterier är förmodligen inte en bra lösning. Men det kommer tätare batterier, och jag tror att framförallt det här att få snålare bilar som politiken heller inte befrämjar. Men ska vi? Ingen som jag får bemöta det också. Jag vill gärna det. Just nu så kämpar bilindustrin så hårt. Det konkurrensmedel för att sälja elbilar idag, det är laddtid och räckvidd. Och räckvidd, det är motsatsen till, eller det är direkt relaterat till förbrukningen. Kan man sänka förbrukningen så gör man det för att kunna sälja på mer räckvidd. Jag menar att fordonsindustrin som jag känner den idag kämpar stenhårt för att pressa ner förbrukningen för att kunna sälja det som folk ser, det är räckvidd. Hur många mil kan du köra på en full laddning? Gå bort och titta på de bilar som står här borta. Jag har sett en stor vit och några till. Och suvar med tvära fronter. Jag håller helt med om det. Men bra inspel att få med den i diskussionen, för att alla med, det har ni varit inne på, vi måste titta på alla delar. Tillägg till, om man bygger en värld med snabbladdare och batterier och räknar på vad den kostar totalt sett, en samhällskostnad av något slag som innefattar två huvudkomponenter, det är laddinfrastruktur, vad vi menar med det, och batterier i kapacitet räknat, och då räknar på ganska låga batterikostnader, alltså något vis ta höjd för att batterikostnaderna kommer att fortsätta sjunka även om de är på väg att plana ut lite. Då slår elvägslösningen med sina betydligt mindre batterier, slår den budgeten lätt. Alltså vi snackar en faktor 2 eller något sånt där. Det är ingen liten skillnad, det är en stor skillnad. Och det vinner, och då är inte miljöaspekterna medräknade.
Ulrika och Anna. Men det finns ju, alltså, man får också fundera över hur kommer men transporter och sånt se ut i en framtid. Alltså beteendet har vi inte varit så. Du nämnde beteendevetare förut, men alltså, det är inte säkert att vi kommer att fortsätta. Så det finns ju så många parametrar. Självkörande fordon, hur kommer de in i det här? Så att det är väl där man känner att det behövs den där systemanalysen och många vägar framåt och våga satsa, som flera av er är inne på. Det känns så extremt viktigt att då skapa politiska liksom förutsättningar för det. Och ibland är det lagstiftning, ibland är det opinionsbildning. Det finns många olika delar som ja, det finns ju fler saker som vi inte pratar om här liksom så, men som vi också behöver fundera över. Hur ska vi använda våra fordon framöver? Och där gäller det att vara väldigt lyhörd till vad som händer och inte bara nu har vi den och sen så struntar vi alla möjliga lösningar. Nu är det många på tur. Anders, du först. Ja, och då är vi tillbaka. Våga satsa här och nu och lära av det. De satsningar vi gör och mycket med hjälp av akademin. Och jag tänker en annan sak som vi inte har pratat om, det är ju hur vi kan använda bilbatterierna i elnätet med mer solel och så här. Det tror jag kommer att vara en bra lösning så småningom. David, ja. Nej, men det var väl bara ett inspel att nu pratar vi om laddstationerna mellan städer. Mm. Och idag så är det nästan, jag vågade köpa elbil på grund av att jag kan ladda den hemma i min villa. Men alla som bor i lägenhet pratar vi inte om. Nej. Och där har vi väldigt mycket av den här laddinfrastrukturen som måste byggas ut. Mm. Ja, jag refererar till RISE forskning på detta som jag såg ganska nyligen. Stockholms stad, man skulle behöva bygga 25 000 hemmaladdare, sådana som du har i din villa, vid din villa, fast längs med gatorna, per år i 5 års tid. Det är ju någon som kommer ha mycket att göra. Ja, det är någon som har det. Det är en annan form av kurvor. Om man nu gäller, liksom, tänker entreprenöriellt. Ja. Där måste man ju in. Roland, jo, men för att få det här att hända, för att komma ur pilotstadiet och verkligen skala upp, så kommer ju offentliga pengar vara en väldigt viktig komponent. Och då är det också viktigt att det offentliga ställer korrekta krav när de delar ut sina pengar till projekt. Och framförallt projekt som syftar till att skala upp. Så att en allmän efterfrågan även, alltså jag och många andra som jobbar i innovationssystemet, vi vill ha tuffare krav på oss. Vi vill att det ska finnas ett stakeholder commitment, vi vill att det ska finnas hållbara, skalbara affärsmodeller, vi vill att det ska finnas en sund kostnadsstruktur så att man vet att men, DHL, Bring, DB Schenker, Postnord, de köper det här driftsnettot. Och det driftsnettot de köper, det är samma som idag när de köper diesel, det vet vi redan. Och får vi den här typen av krav in i systemet och att man kanske inte överkompenserar. För vissa, till exempel åkerier som har fått snabbladdare byggda och fått dem 100% statligt finansierade. Mm. Det är inte stakeholder commitment. Det bygger man ju vad som man behöver eller inte. Så vi måste vara varsamma med de offentliga pengarna. De behöver vara ganska stora. Men de ska komma med krav. Jag tänker att tiden går ju snabbt när man har roligt och också när det är väldigt komplicerat. Jag tänker om vi har ett gäng ambassadörer. Jag brukar säga att om vi får ut information och kunskap så börjar ju fler fatta och sätta sig in och kanske förstå och kunna påverka. Ett medskick från var och en av er till alla dessa fantastiska ambassadörer. Vad ska vi tänka på för att få detta att hända snabbare? Men deppa inte ihop. Alltså det är bra. Utan det här, alltså det är så här, så här fantastisk rapport i veckan om att Sverige har redan fixat en tredjedel av klimatresan och alla tror att vi är på väg mot jordens undergång. Liksom. Det är liksom, vi ska öka, vi har massa utmaningar. Men vi är skitbra på att klara dem. Alltså ett exempel är, och jag hade frågat att det var något för värmesystem hemma för 30 år sedan. Då har alla satt olja. Upp med en hand då som har en oljepanna hemma. Det är roligt. Vi får prata sen. Vi snackar efter. Anders, ja. Vad säger du? Ja, men jag är också inne på det här med att agera. Det är agerandet man lär sig också. Det är det man får erfarenheterna. När vi har byggt den första snabbladdningen för tunga lastbilar så har vi lärt oss otroligt mycket som vi inte hade en aning om när vi gjorde den första installationen. Och så skala upp, accelerera. Mm. Yes. Lika. Alltså jag vill också verka för framtidstro och jag tror att det är otroligt viktigt att vi delar den kunskap vi har. Så allt det ni upplever att det där hoppas jag att politiken har kunskap och kännedom om.
försäkra er om att vi har det. Du försäkrar. Ta kontakt, ja. Liksom, se till, liksom, ta dialogen, ta, liksom, tryck på. Mm. Förvänta er inte något utan att också agera själva och se till att vi vet och förstår. Mm. Bra. Bra medskick. David. Ja. Nej, men jag är nog lite inne på det ni redan har sagt, att vi har börjat den här resan. Och det här är också ett område som vi har rätt bra koll på. Det. Vi vet hur många lastbilar är där ute, hur många bilar. Vi kan liksom räkna på det här. Kanske inte exakta takten, men alltså jag som elnätsbolag, jag är ju mycket räddare för att det ska hamna ett Northvolt batteriproduktion eller sånt. Det kommer ju mer som en chock. Det här kan jag ju räkna på. Det här kan jag jobba proaktivt med. Yes, Mats. Ja, jag vill göra ett bemötande först och sen kanske något medskick. Jag tror att alla de möjligheter som ligger lätt fördolda i framtiden, som att vi åker mer kollektivt eller vi har självkörande bilar och sådana här saker. Vi har inte sett det hända än och jag anser att vi har för lite tid på oss för att se om det kommer att hända. Mm. För det måste gå väldigt fort i så fall. Mm. För övrigt så tror jag det viktigaste medskicket är att våga satsa på vad det än är som kommer er väg, så att säga. Att våga köpa en elbil. Vill ni investera i att bygga en laddstation eller bygga en laddinfrastruktur någonstans, våga det. Alltså alla måste vara positivt inställda. Då jag är säker på att vi kommer att klara det. Men vi måste vara medvetna om att det är bråttom och att det ska gå fort, hisnande fort. Mm. Och inte vara rädda för det. Olof, slutligen. Alltså inget omvälvande, men det här att man med olika erfarenheter möts och pratar om det och delar dem. Och om det är mellan akademi och industri, eller om det är mellan myndigheter och myndigheter, eller om det är politiker och vad det nu är. Och att det skapas former för det där, det är vi ju väldigt bra på. Så att det har jag själv upplevt väldigt nyttigt senaste tiden. Fantastiskt. Jag hör deppa inte, agera nu. Snabbt ska det gå. Samverka, mod. Tiden är knapp, men det händer ändå ganska mycket. Så det är bara att ni fortsätter göra det ni gör. Ni hör på detta och sprid ordet. Och stort tack för att ni var med. Och tack till er till publiken.